jag ville bara säga snabbt, såg ni DIF-bussen, den jävla Djurgårdsbussen? Det var ju den jag körde förbi igår och filmade. Så är det i Redox, vi skulle vinna mot Djurgården. Nu får de fanta mig kvala då, för att vara kvar i SHL. Nej, som fan vad gör du? Är du dum ju? Snott i mina grejer, din jävla tjuv. Men för fan, jag skulle bara berätta för dina tittare att vi var hockey. Ska du stressa så jävla? Skit i det nu, jävla miffo. Åh, jävla jobbidiot alltså. Sorry, jävla jobbigt. Han ska på mina grejer. Stick ifrån nu. Ja, det är klart att de vann. Men man inte ta över min studio igen för det jävla miffo. Miff, miffo. Vi hörs igen, muppbrorsa. Ja, ni såg ju där också på Bill-spelet. Trevor Noah, ni är svart demokrat. Och Bill Maher, de slämmar ju Biden totalt nu. Säger ju rakt upp och ner att det här är det aldrig hänt under Trump. Det är ju, det är så jävla dåligt det som Biden håller på med och Kamala Harris. Ni som inte har sett mitt avsnitt med Christian i morse om Trump i USA, vi kom in på Sverige och politik och allting. Gör gärna det. Vi går in på djupet på vissa saker och sen så snackar vi runt om andra. Men det som händer nu i, som jag sneglar på här på CNN och BBC och Sky News och alla andra kanaler som jag zappar mellan för att se. Det är inga snygga grejer alltså. Man får se Ukraina här nu skjuter ner en rysk helikopter at Kherson Airport och Putin bombar allt vad det går. Det här är inte alls gott som man hoppades. Det förstår man ju nu. Snart 3 veckor va? Men nu går ju NATO ut och säger att vi kommer skita i NATO. Så de här bilderna ser nu fruktansvärda. Ingen kan ju påstå att mina ljugande ögon inte ser vad jag ser. Det är den här stan då, Kherson och någon annan. Det är helt sönderbombat. Det är som om ni tänker den staden ni bor i och går ut och bara brinner och ryker överallt. Gjorde det förvisso i Ängelholm i morse. Jävla brand det var där, men det är inte krig i alla fall. Biden to announce $800 million in new aid to Ukraine as Russians invade. $800 million. Vart får de pengarna ifrån? Jag är för allt stöd till Ukraina, men USA har inte pengar till någonting. Så jag undrar vad EU, NATO och de här länderna ska komma fram till nu. Ja, ni ser ju också den här idioten där, Jussie Smollett, Justice, va? Empire-skådisen som har förstört hela sitt liv. Ni ser där om ni läser igen. Ni vet att jag alltid lägger mina intros som outros. Ni kan pausa där och läsa texterna ibland om det går lite fort, va? För jag tyckte det var ganska intressant. Du har förstört ditt liv. Du har varit blådum ungefär. Du ljuger trots alla bevis. Alla kanaler drar bajsskämt om dig på tv. Du är en skam som har kört det här rasistfejket, säger domare då, Judge Lynn. Det intressanta med det är att Fiona står och skriker där i rättssalen. Jag är inte suicidal, jag kommer inte ta självmord. Och så säger han, I'm innocent. Om någon skulle tro att jag skulle göra så här mot svarta, då har jag varit en skam. Men han är en skam. Han har gjort det till 1000%. Alla vet det. Hur kan man stå och säga så här? Det är som att jag skulle säga på fullt allvar att Timotius inte är på Mars. Man kan inte säga saker som är 100% fakta. Eller att miffot där är bara... Ja, nej, man kan inte bara hitta på grejer. Det går inte. Jo, jag kan. Ja, det är fruktansvärt. Och då står hans fula jävla bror i tv igår och säger en lång ramsa. Det här är fruktansvärt, det är en skandal. Och min brorsa dör i fängelset, det är ni som har mördat honom. Han borde inte sitta i fängelse, han är helt oskyldig, han har inte gjort någonting. Han blev överfallen och nedslagen av vita Trump-supporters. De kör samma grej, fast alla vet att det är lögn. Alltså, var går gränsen för riktig psyksjukdom? Och vilka tabletter behöver de då? Det här är andra som behöver tabletter. Ser ni den här lilla teckningen med den snygga herren i kvinnokläder? Vad är det för jävla bullshit det här? Vad har hänt i samhället? Är det någonting i kranvattnet? Är det besprutningarna på blåbären på Ica? Är det liksom någonting i vitkålen på Konsum? Någonting får ju folk att bli rent puck i huvudet. Stackars barnen har sjuka walkvärden. Mamma, är det där en man eller en kvinna? Nej, min dotter, det är en demokrat. Åh, fruktansvärt. Ja, där ser ni också. Pain at the pump, va? Det är sjuka bränslepriser. Och BDN och EU ljuger för oss.
Det här har ingenting med kriget att göra. Det här började långt innan det här. Att de förhandlar olja till höger och vänster. Och att han, toaletten, är så jävla feg. Så han inte vågar börja borra olja och fräcka gas i USA. För nej, då blir AOC plus 3 vansinniga. Alltså hur får man bli som feg fjån? Jag fattar inte det alltså. Nej, det går icke. Så att nej, jag följer nyheterna idag. Ikväll är det Champions League-fotboll. Får vi se det med brorsan, annars blir han väl lack och vansinnig. Vad fan var det? Arsenal och Liverpool kan jag faktiskt tänka mig att se. Jag har ju en vän från England som kommer från Liverpool faktiskt. Neil, den gode Neil. Får vi se matchen med honom kanske då. Vad var det mer? Det var något annat jag tänkte på. Kommer man inte på det ska man inte snacka om det. Bilden kanske någon undrar över. Det här är från vår sida Say What. Har ni inte varit inne på saywhat.one som är musiken, så ligger det 11 eller 12 härliga videos där med mig och mitt team, Jocke och Micke Högberg. Vi har då intervjuat en hel del kända och halvkända artister, gör inslag med dem, intervjuer, videos, vissa live-grejer. Det där är ju en fantastisk platta med George Clinton, Funkadelic Parliament, Atomic Dog, wow, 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 yippie-o-yippie, wow, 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 var det till och med. Okej. Ikväll 18.00, det var det jag skulle säga, det viktigaste av allt nästintill, kör jag en live med Vidén, Håkan Bergmark och Öysten. Jag bjöd in Christer som vanligt, men han tror att det var för sent, för då är klockan 1 i Filippinus Lalinus. Jag ska köra fler live framöver, jag tänkte bjuda in fler, men jag tycker att det blir för struligt i kommentatorsfälten. Och för länge för alla inblandade att sitta och vänta om man är 6-8 personer. Så att, jag tackar jag när jag blir inbjuden till andra om jag har tid och lust och möjlighet. Och jag kommer bjuda in andra igen, givetvis Arje och Tintin och Hasse och Morgan. Men när jag kör med dem jag har fått tag på som tackar jag, så tycker jag det räcker med 4-5. Det blir liksom som sagt lite snurrigt där annars. Men ha det bäst en sån här solig onsdag. Jag ska ner till stranden nu och ta min lilla powerwalk. Sen ska jag träffa en spännande person på Möllan, ta en fika eftermiddag. Och sen blir det väl till att fortsätta arbetet med allt annat som också måste göras. Hoppas ni har det bra där ute och som sagt, glöm inte att se reklamen. 1, 2, 3, 4 varv. Peace, love and understanding.